Én is örülök, amikor varozul. Én varó pára a jajpa. No jeng szól a neatján. The sun goes down. The moon goes up. Shut the fuck up. Marit and Gustav are in the cave. Nej, jag får inte kika längre. Together they mine. Together until they find the diamond. Cave. Helvete, Lars-Olan. Det blir namnet på första episoden vi lägger ut. Helvete, Lars-Olan. Ja, vad ska jag göra det? Ja, vad ska jag göra det? Minecraft, helvete, Lars-Olan. Det är upp igen, herregud. Jag har varit skrämt av dig. Jag vet inte, jag har varit skrämt av dig, men det skulle vara lite skrämt av dig. Det finns bara att vara morsom dig. Ska jag kanske slå på lite background-musik? Ja. Ska jag ta en sån fortversion, ta den sång och en trägversion. Vad ska jag ta? Dumpstep-version, såklart. Ja, men alltså, det, poängen mitt var... Jag har satt på den originalversionen, då. Okej, originalversion. Då hörs det. Det är en trägversion. Vad jävla lagligt på då? Creepers lie here. Det passar faktiskt. Detta ska bli parodi. Ja, vi måste skriva en sång som passar på denna där. There is the artist, there is the... Original version! Det var i dubstepen! Vänta! Håll chatten din! Jag sök du då, varsågod! Nej, jag är upptatt. Jag ska ta en källa. Bullshit. Det var det du själv som... Fix it. Helvete, Lars! Ja, hon tar chatten på det nu! Jag blir drabbt här. Ja, det är... Det är meningen. Having a nice view on the pool. Hörra. Gör det gärna lite. Dette. Du, faen, hva du har? Du har jo faen med piler bak opp i ræva og i... Som og andre plasser og ja, det i verset. Ja, checking. Ja, checking. Og Maxen drev å kikke. Ja, hvis du står foran meg, så ser jeg det nå. Ja, men du drev å pikk. Pikk, pikk. For å si det sånn, jeg har enda bare versjon av den da. Eller ikke bare, men altså, den er mye mer, den høres helt annerledes ut enn den du hørte nå. Jeg har nå hatt et jævlig bra mining trip da. Her du, fikk du diamond? Ja. Bra. Som fitte. Så nå, du... Ikke nevn det når du er i nærheten som jeg. Hva da? Hva? Ja. Hitcher da. Oh! Nei, hun sa hun var innvendig mann. Se, det er enda verre denne. Dere utvendige kvinnfolk. That's enough! That's enough, jeg drikker. That's enough drinking. Ja, drikking blir aldri nok da. Kjenner ikke vokta, Ingrid. Å faen. Klokka er såpass mye. Da kommer hun. Må du nevne djevelen? God dag. Hvorfor ditcha du oss? Må slutte nå. Hva? Du
Gustav? Du må slutte å ta før du slår ta... Du må slutte å... Du må slutte å...